Hej och välkommen till Hotspot. Nyligen möttes vi av nyheten att konstnären Lars Vilks omkommit i en bilolycka. Händelsen skakar om Sverige och medförde en viss rannsakan om hur den svenska kultureliten hade behandlat honom efter han ställde ut sina rondellhundar 2007. Lars Vilks fick en islamistisk fatwa uttalad över sitt liv av Al-Qaida. Och ett flertal mordförsök gjordes emot honom, bland annat i Köpenhamn, då filmskaparen Finn Sørgaard dödades och tre poliser skadades. 2010 avslöjades jihadisten Jihad Jane med att planera att döda Lars Vilks. 2013 ställde Henrik Rönnqvist ut Lars Vilks konst både i Malmö och Stockholm, vilket fick stor internationell uppmärksamhet. Idag ska jag intervjua Lars Vilks gallerist Henrik Rönnqvist. Han ska berätta om denna omskakande tid som gjorde att han till slut själv fick gå in i det han kallar för bunken på grund av alla hot och den utfrysning han råkade ut för. Välkommen att ta del av vårt spännande samtal idag. Hej och välkommen Henrik Rönnqvist till Hotspot. Tack så mycket. Jättekul att du kunde komma hit. Kul att få vara här. Du var ju Lars Vilks gallerist som ställde ut hans konst 2013-14. 13 och 14, ja. Precis, ganska turbulenta år var det. Mm. Sen fortsatte ju ni att hålla kontakten på en veckovis basis ända fram till hans nyliga död. Ja. Och han närvarade ju på ditt bröllop också. Ja, han var bröllopsvittne. Mm, precis. Innan vi går in på mer historien när ni ställer ut hans konst och så, och vi ska samtala om överhuvudtaget det fenomenet kring Lars Vilks. Mm. Berätta lite om dig själv innan du ställde ut hans konst. Jag tar lite om min bakgrund då. Ja. Jag är född 1975 i Stockholm, i Vårberg. Precis. Och när vi pratade på telefon kom vi på att du och jag är uppväxta på samma gata. Exakt, Stångholmsbacken. Precis. Du längst upp och jag längst ner på den gatan. Exakt. Ja. Ja. Ja, jag är uppväxt där och så hade en väldigt bra barndom. Vi var väl lite välbärgade. Hade det bra. Jag blev mobbad i skolan tyvärr, så att jag började högstadiet och gick gymnasiet i en privatskola i Stockholm, Enskilda gymnasiet. Bland annat med kronprinsessan Victoria och andra människor som var, det var lite speciellt. Då. Och där blev jag inte mobbad, så där fick jag vara Henrik. Mm. Sen 94 så flyttade jag till Lund för att försöka plugga. Det gick inte så bra. Jag tog 20 poäng på 5 år. Det skulle man ta per termin egentligen. Men istället så ägnade jag mig åt att jag var assistent på ett galleri i Lund. Och min pappa som debuterade som konstnär 1989. Jag fick hjälpa honom som assistent också med att ta hand om utställningar och sådär. Så jag hade ett bra och trevligt liv med lite konst runt om mig. Eftersom min pappa var konstnär så var jag ju med från att jag var 13-14 år på vernissager och utställningar och konstmässor och sådär. Så jag är uppväxt med konst kan man säga, och vi hade mycket konst hemma och sådär. Men år 2000, då tyckte min pappa att nu hade jag lekt klart. Nu skulle jag öppna galleri. För det var hans dröm att ha ett galleri, men han hade aldrig tid och möjlighet till det. Så det fick jag ta på mig. Så år 2000, 29 januari, så öppnade jag och min pappa galleri Rönnqvist och Rönnqvist i Malmö. Och det var succé dagen ett. Jag var 24 år, Sveriges yngsta gallerist. Oj. Och alltså, jag minns inte summan exakt, men det var så där liksom, jag tror jag sålde för 200 000 de första 4 timmarna. Det var liksom, wow, det här jobbet ska jag alltid ha. Ja. Jag ska alltid vara gallerist. Liksom, va? Och sen så flöt åren på då, som gallerist i Malmö. Jag flyttade till Malmö från Lund också i samma veva. Och, jag har ställt ut alla möjliga konstnärer. Mm. Alltså, jag var ju själv, som jag sa, mobbad i skolan och sådär, tills jag bytte skola då. Och det där hängde väl med mig, att jag ville hjälpa konstnärer som var lite mobbade, lite utsatta, kanske vissa svaga. Men jag ville också ge liksom ett brett spektra av konstnärer
Så att, alltså, det var ju allt från kända konstnärer som Så mycket bättre gänget, Carolina Ugglas, Carolina Gynning debuterade hos mig. Ulf Lundell. Mm. Men sen också då konstnärer som var kända för att de var konstnärer. Göteborgs kolorister, alltså blandade liksom. Men också då naken konst och lite utmanande konst och snälla saker. Jag hade en utställning där jag hjälpte till och sålde tavlor målade av cancersjuka barn. Alla pengar gick till barncancerfonden. Och, åren gick och sen 2012 så träffade jag Lars Vilks på en julfest i Lund. Och han var väl trevlig sådär. Jag visste lite om honom att han ju hade liksom någon sorts beskydd och att det var någonting med någon dödsdom han hade fått på sig. För 2007 hade ju han ställt ut rondellhundarna och hade blivit en person non grata då i Sverige. Exakt. Ja. Det var ju, alltså, det var ju han, det var en tävling där man skulle måla hunden i konsten. Där Lars Vilks då valde att ta med karikatyrdebatten som pågick i Danmark om att avbilda profeten Muhammed då. Just det, Jyllandsposten. Jyllandsposten med då skägg och turban då liksom. Och samtidigt så var det rondellhundarna som var på tapeten under den här tiden 2007. Så att han gjorde då en, han ritade tre stycken egentligen teckningar som var en liten hund med skägg och turban i en rondell. Jätteenkla, banala saker liksom. Och där publicerades då den ena bilden i Nerikes Allehanda. Mm. Och då kom protester i Mellanöstern och i Sverige. Mm. Och det var ju där i förlängningen av det som rondellhunden gjorde att han fick sin fatwa på sig. Just det, av Al-Qaida. Av Al-Qaida. Ja. Och de hade någon form av belöning också på om man dödade honom. 100 000 kronor, dollar. Ja. Men om det utförs med kniv, alltså om man skär halsen av honom, då har man en bonus på 50 000 dollar. Just det. Så den här utfärdades då på honom och sen så fick han ju leva med den och polisbeskydd hela livet. Mm. Så, men ska vi åter då till, jag träffade honom där då i december 2012 och sen så 2013 så hade jag två konstnärer på rad, både januariutställningen och februariutställningen, så var det vänner till Lars Vilks av en tillfällighet. Så han dök upp på mina utställningar. Mm. Och det var ju då så som han levde. Det kom en förtrupp med 2-3 civila poliser, då, alltså livvaktsgruppen, då, en grupp inom polisen som bildades för att beskydda och ta hand om Lars Vilks. Mm. Så att de kom som förtrupp och så kom Lars Vilks och så var det polisbeskydd och det var skottsäkra bilar och det var jäkla ståhej kring honom. Det var hans entourage. Exakt. Ja. Jag brukar säga entourage liksom. Mm. Det kunde vara korteger med bilar när han skulle någonstans och sådär. Men då så började han och jag prata lite om ställa ut och att han inte får några chanser att ställa ut sina rondellhundsmålningar och han var ju minst sagt mobbad. Just det. För att 2007 när han ställde ut de här rondellhundarna, då kom jag här fatwan. Men sen så började det lugna ner sig efter ett tag. Och så blev det som en ny våg 2010. Just det. Vi ska nämna det. Ja. Jo, det var då blev på tapeten igen. Det var ju, den här då terroristen från USA, Jihad Jane. Mm. Hon var väl irländska? Eller vad hon var irländska, en irländsk terroristcell. Just det, en islamistisk terroristcell. Ja. Och sen så var det ju då hon skulle komma till Sverige för att ta livet av honom. Exakt. Ja. Men det blev ju avslöjat då innan det hon blev avslöjat, så det blev ju stoppat. Och sen så var det ju då en känd föreläsning som han hade på Uppsala universitet. Just det. Och det var någon videokollage han hade gjort som hette Take me to the gay bar. Take me to the gay bar. Och så är det alltså män med skägg och turban, liksom, turban kanske, men med skägg, alltså arabiska män som var homosexuella. Och så var det musiken dunkades, please take me to the gay bar, gay bar. Så stod det halal och det var så här filmspel med. Så det blev ett jättetumult
Jag tänker på, den finns ju på YouTube. Den är ganska intressant för det är ju två stycken civilisationer eller kulturer som krockar med varandra totalt. Alltså, den är väldigt talande oavsett vad man tycker vad Lars Vilks gjorde eller vad de gör, så är det en väldigt talande händelse av något som bubblar under ytan som manifesterar sig där, tycker jag. Ja, det visar ju hur vi inte får använda yttrandefriheten som vi är vana vid i Sverige. Mm. Att här blev det stopp för det liksom. Mm. Och sen var väl också då vid julhandeln 2010, då är ju den här självmordsbombaren i Stockholm på Drottninggatan. Precis, han skriver ett brev då. Jag vet inte om det var den kommer till Expressen eller kommer där. Ett av motiven är just att han vill hämnas på grund av Lars Vilks. Ja. Lars Vilks, ja. Beskriver grisen Lars Vilks så att han vill då döda människor på grund av den här provokationen. Och det var ju då 2010 och framåt var då han fick leva med livets skydd hela tiden. Just det. Det var då det kom till. Just det. Det var också 2010 som två stycken bröder skulle elda upp Lars Vilks hus. Ah. Han bodde i ett hus där mitt ute på åken utanför Helsingborg då i västra Skåne. Men de gick inte så bra. De lyckades elda upp en halv gardin. Mm. En liten växt som Lars tyckte väldigt synd om som dog, som stod i fönstret. Och sen så kan man säga att de mer eller mindre eldade upp sig själva. Så de fick ta sig till Helsingborgs sjukhus till akuten där och skyllde på att de hade varit på barbecuefest. Men det kom ganska snabbt på att det inte var en barbecue, för en av dem hade glömt sin jacka i Vilks trädgård med sitt körkort i fickan bland annat. De var ganska misslyckade terroristerna. Ja, det var inga duktiga terrorister. Lite komik över hela. Ja, visst. Mm. Vilks skulle väl säga att det var ett intressant misslyckat konstprojekt antagligen. Ja, just det. Så det här är bakgrunden då när Lars Vilks dyker upp på ditt galleri 2013. Ja, och så jag liksom då januari mötte jag honom, februari mötte jag honom. Så tänkte jag lite på det här att jag kanske skulle våga, men jag vet ju inte hur farligt det kan bli och kan vara. Och jag tänkte på det att jag hade ju liksom ingen familj och barn, så jag var inte rädd för det. Jag hade hunden som jag var rädd om. Men ja, jag funderade på det. Men Vilks var liksom, sa till mig att vill du köra så kör vi. Mm. Och där då i februari 2013 så skulle jag vara med i tv-program. TV4 morgon-tv. Sådan husse, sådan hund, något sånt där. Sådan husse, sådan hund, ja. Just ja, något sånt för programidén. Så ringde de till mig en sen eftermiddag. Jag minns att det var mörkt liksom. Det var ju vinter, det var i februari. Så sa de, tyvärr Henrik, vi har lagt ner den här programidén. Du ska inte vara med. Det blir ingenting. Och då sa jag, vill ni ha ett scoop? Mm. Så sa de, ja gärna. Och sa jag ska ställa ut Lars Vilks rondellhund på mitt galleri i Malmö i sommar. Och då blev det fart på TV4. Mm. Är du på galleriet just nu? Ja det är. Stanna där. Okej, jag stannar där. Sen tog det 34,5 minut så stod jag med min filmkamera i ansiktet. Och sen gick det ut i liksom, alltså i hela världen i stort sett, gick det ut att Lars Vilks ska ställa ut i Malmö i sommar. Just det. Och det var väl där som hela mitt liv förändrades. Ja, du var någonstans i Europa och så kommer folk känna igen dig på restaurang till och med efter den här nyheten. Ja, det var så. Alltså, en gammal vän, han låg hemma i sängen i Los Angeles och läste New York Times om att hans polare Henrik i Sverige skulle ställa ut Lars Vilks. Mm. Jag var i Rom en vecka innan utställningen. Mm. Då satt jag liksom bredvid ett holländskt par som turister i Rom. Som kände igen mig från en holländsk tidning som frågade, är det du liksom? Ja, det här blev verkligen intensiva världsnyheter att du skulle ställa ut Lars Vilks. Ja, visst. Ja. Och det blev ju liksom, världsnyheten så var det ju liksom informativt kan man säga. Ja. Vi ska ställa ut, spännande. Men i Sverige, där blev det ju ett drev mot mig, mot Lars Vilks. Det blev väldigt, väldigt... Och hur kunde det yttra sig då? Vad var det till exempel? Aftonbladet hade på ledarsidan en artikel om att jag skulle ställa ut Vilks och ditt och datt. Och rubriken var Henrik Rönnqvist är en korkad människa. Och sen så var det ju då Ilmar Reepalu som var då kommunal, vad heter det, borgarråd, alltså chef för Malmö.
Han sa ju att man skulle inte besöka utställningen för att det var en dålig utställning, det var dålig konst. Och imamerna i Malmö var väl emot det här, och jag blev ju liksom, jag blev ju rasist helt plötsligt. Mm. Och det handlar om rasism allting. Du var ju SVT beskyllda för att vara rasist. Och... Ja visst, och jag hade fel. Svenskan. Ja, alla tidningar egentligen, lokaltidningar. Och sen så, jag hade ju fel värdegrund. Mm. Jag visste inte vad värdegrund var för någonting. Helt plötsligt så gick det från att jag ställde ut konst till att jag ställde ut politik. Mm. Och att det var rasism. Mm. För mig handlar det om konsten. Och Lars Vilks är ju den tekniskt bästa konstnären jag har jobbat med. Och jag har haft över 220 utställningar. Framförallt på galleriet såklart i Malmö, men även haft i Köpenhamn och i Laholm och i Lund och lite här och där. Sådär. Men det blev, jag blev en rasistisk gallerist liksom, som skulle ställa ut Lars Vilks, som skulle då skända profeten Mohammed och då göra muslimer ledsna helt enkelt. Men för mig handlar det om yttrandefrihet. Och för mig handlar det om att Lars Vilks var en himla duktig konstnär. Med mycket humor i hans målningar. Mm, mm. Och var det här också din bevekelsegrund då, som du nämnde tidigare? Att du hade varit mobbad, du hade ställt ut andra grupper av konstnärer, ja, som inte fick utrymme. Mm. Och att det här också var då ett motiv för dig, att i och med att han då var personen av grat, att du ville ge han ett utrymme. Det var motivet. Mm. Alltså när han kom då de här gångerna till galleriet och innan vi började samarbeta, det var liksom, det var ganska sorgligt egentligen. Jag tyckte det var lite spännande med poliserna som kom in och kollade runt och kollade bakdörrar och att det fanns rymningsvägar och sådär. Det var ju liksom spännande på något sätt, men det var ju sorgligt. Han är mobbad för någonting som, mm, som inte, som, Lars Vilks förstod ju att det skulle bli lite uppståndelse kring rondellhundarna. Mm. Men han kunde ju aldrig förstå det här. Mm. Och sen då att han var motarbetad sen av hela medieetablissemanget. Va? Han kostar samhället pengar, hans bevakning kostar samhället pengar. Han krävde aldrig någon bevakning eller beskydd, utan det var ju påtvingat honom. Mm. Ja, det var tråkigt. Mm. Precis. Du ställde ut, var det sommaren 2013? Just det. Kan du berätta lite grann vad som hände då när ni har det här vernissaget med hans konst? Ja. Hur ser det ut rätt dramaturgiskt, alltså, runt utställningen? Hela 2013, ja, var ju väldigt spännande och intensivt. Ja. Då, förutom då media hela tiden, ditt och datt, och sitta i radiohuset i Malmö med Ilmar Reepalu bredvid med ett litet rum och bli intervjuad där. Mm. Och sådär. Men sen var det liksom att de bytte namn på min dörr hemma. Säpo. Vem gjorde det? Säpo. Mm, mm. Så jag blev A. Persson istället för H. Rönnqvist. Mm. Tyckte de var jättekul. A person. Och sen så kom det upp filmkameror runt galleriet. Galleriet låg på Gamla Väster, det är mitt i centrala Malmö. Gamla fina kvarter så där. Filmkameror runt om. Och sen så hade jag en vän vars granne bodde mitt emot galleriet. Och han blev väckt en morgon och knackade på dörren. Det här var så ett par månader innan utställningen som var i juli. Där stod två poliser och sa, hej, vi kommer nu behöva tillgång till din lägenhet. Och det ska vi bara ha liksom. Det fanns inga alternativ. För att de skulle ligga på hans lägenhetsbalkong eller taket ovanför med prickskyttegevär och automatvapen på Vilks vernissage. Och det var minst tre lägenheter de tog över runt om. Och de var ju då hos mig då från livvaktsgruppen, alltså polisen. De kollade flyktvägar bak från galleriet, hur man klättrar över staket, om man skulle rymma. Och då som sagt, filmkameror. Jag hade tillsyn. Det innebär alltså att polisen, när polisen passerade mitt galleri, eller var i närheten av mitt galleri, eller mitt hem i Malmö, så skulle de alltid passera mig. Så att det är det som är tillsyn då, att, att de markerar att de finns där och syns där, att här har vi koll liksom. Mm. Men så fick jag ju hot också. Mm.
dödshot på telefon, ett antal sådär. Så ringde och tyckte jag skulle inte göra utställningen. Och ganska, det är rätt många år sedan nu, det var ju 2013 där, men det var ju rätt allvarliga hot. Vad kunde de säga då? Alltså om du fortsätter med det här och genomför det här så kommer det hända dig någonting. Och sades ju saker på arabiska som inte jag förstod och sådär. Men det hände andra saker också. Jag fick brev. Kom brev från Märta i Göteborg. Tack för att du står upp för yttrandefriheten. Mm. Och folk som ringde och tackade mig. Och folk som aldrig har besökt ett galleri som kom in då innan utställningen och sa. Mm. Jag har hört att du ska ställa ut Lars Vilks i sommar. Det är jättebra. Men sen så förändrades det mycket så att ett tag kändes det som att det kom en konstnär om dagen in på mitt galleri och hämtade sina saker och sa, jag vill inte längre arbeta med dig för du ska ställa ut Lars Vilks. Så du förlorade dina kunder? Alltså. Kunder? Mm. Det var ju konstnärerna som jag förlorade. Ja. Men sen förlorade jag kunder och vänner. Mm. Det var faktiskt så här väldigt sorgligt alltså, när jag tänker tillbaka på det. Hur jag liksom, jag blev lämnad där i sticket liksom. Jag var vänner som blockerade till och med när jag skulle ringa till dem så blockerade ditt nummer. Det är fortfarande en del som har mig blockerade. Så ibland kommer jag på så här, kanske ska jag ringa och kolla hur det är med henne eller honom. Mm. Så hör jag liksom, det är blockerat. Så de blockade mig och tog bort mig och jag och Lars Vilks blev nekade, eller även jag själv nekade att gå till en restaurang i Malmö för att det var en muslimsk kvinna som drev den och hennes familj och släktingar och vänner kunde ju komma dit och då kunde inte hon låta mig få vara där och än värre om jag var där med Lars Vilks. Så jag blev portad på restauranger. En av mina absolut bästa närmsta vänner, en finansman som jag hade gjort mycket med, rest med, firat midsommar med och nyårsafton och allting. Han kom in på mitt galleri en dag och började skälla på Lars Vilks. Så Säpo ledde honom ut. De började röra honom, de bara ledde ut honom så han gick därifrån. Och den här mannen hade jag känt då i 13 år. Men där slutade vår vänskap helt och hållet. Han hörde aldrig av sig, jag hörde aldrig av mig. Och jag var ju så... Jag ställde upp, gjorde allt för Lars Vilks. Jag förlorade vänner, konstnärer, kunder. Jag gick in i bunkern, som någon sa. Mm, mm. Men det var ju det att den här vännen då, när han då skällde på Lars Vilks, så tog jag Lars Vilks parti direkt. Jag hade inga idéer om att jag skulle försöka återknyta kontakten eller liksom. Utan du ville stå upp för principen. Bara principen. Ja, precis. Men du blev ju också trakasserad, man använde myndigheterna emot dig också. Och du rassade mot din lägenhet. Ja, det var ju så. Någon morgon så kom polisen och ringde på. Och gjorde någon slags husrannsakan och letade efter ett narkotikatips. Och när de gick därifrån så gick de in till min närmsta granne. Det var alltså han som hade tipsat. Och höll du på med narkotika? Nej. Det fanns ju ingenting. Mm. Och jag höll inte på med djurmisshandel heller. För att en annan gång så kom länsstyrelsen och kollade hur djurskötseln för min hund var. Mm. Så de okynnesanmälde dig för att trakassera dig då? Och sen var det då ägg på rutorna, krossade fönster, 7 stenar i brevlådan som är någon slags förbannelse på islam som inte jag kan. Allah på dörren. Du har målat Allah på dörren. Ja, men skrivit Allah på arabiska. Jag trodde det var barnklotter. Mm. Så tänkte att nej, men det var ingenting. Så pratade med någon och sa, när det är unger som har klottat. Så sa de, men ta en bild på det här och skicka ut och kolla vad det är. Och mycket riktigt, det stod Allah på min dörr. Mm. Och då kastade sten på din hund också. Kastade sten på min hund, ja. Stenade voven, Lukas. Mm. Mm. Ja, förstår. När själva då vernissagen är, hur ser det ut då? Hur ser situationen ut då? Dagen innan så tyckte jag att det var väldigt onödigt av gatukontoret eller vilka det var
att ställa en blå container utanför mitt galleri som skymde lite av ena skyltfönstret. Den blå containern, det var kravallstaketen som var i den. Så vernissagen var då prickskyttarna med automatvapen också på taken, bombhunden Solo, helikoptern i luften. Det är ingen bra vernissage om det inte är helikoptern i luften. Nej. Alltså polishelikoptern. Ja. Det var dialogpoliser. Mitt galleri låg i en hörna och det var liksom alla gator var kravallstaket. De stod så här på rad med polishundar. Det var en svart bil där och den satt insatsstyrkan med automatvapen i knäna hela dagen. Det var en gata vid galleriet. Det var liksom så 8 polisbilar på rad här och så var det 4 där och 3 där och 5 där och 2 där. Det var helt galet. Alltså. Var det någon som vågade sig till ditt galleri då? Det var fullsatt. Det var fullsatt, ja. Och vi sålde, jag vet inte om vi hade 25-30 tavlor. Och vi sålde väl 10-15 stycken på vernissagen. Vi sålde allt på utställningen. Hela utställningen sålde vi. Jo, det var jättemycket folk och så var det... Det var inga politiska partier som kom dit och representerade förutom Sverigedemokraterna. De hade Björn Söder där. Men sen var det jättemycket folk och alltså väldigt populärt. Och det som folk sa som kom dit, det var sådär, wow, han kan ju måla. För att de flesta har ju bara sett den här rondellhundsteckningen. Mm. Den banala, dåliga liksom blyertsteckningen. Mm. Men Lars Vilks är en väldigt duktig målare. Han gjorde väl då parafraser av andra kända målningar? Exakt. Med en liten rondellhund. Eller stor. Ja, som man placerar in då i ja. De här kända. Så att det var ju, jag kan ta kända målningar som Vermeer, Montesquieu, Caravaggio, bibliska motiv. Och sen då svenskar som Carl Larsson och Andersson till exempel. Och det som han gjorde då var att han tog då Vermeer-målningen Flickan med pärlörhänget, en jättekänd. Och i hennes pärlörhänge här så är det en liten, liten rondellhund. Eller om det var skeppet i stormen på havet, högst upp i masten, där sitter en liten rondellhund. Mm. Och vi brukar skämta om, jag och Lars, att man kunde få rondellhunden i small, medium eller large. För på vissa målningar, de Carl Larsson-målning målat i köket hemma hos Carl Larsson, liksom, där är det en stor rondellhund, den är liksom så här stor. Mm. För hans tavlor är A3-format. Mm. Och det är praktiska skäl för att han hade inte så mycket utrymme, för han bodde ju på hemliga boenden. Ja. Så han hade inte möjlighet att måla i större format. Mm. Så att det blev A3-format, parafraser på då kända målningar. Mm. Så det var en succé då i Malmö. Sen vill ni ställa ut i Stockholm också. Ja. Berätta lite hur det gick till. För det var inte lätt för er att få tag i en lokal då. Nej, jag vill faktiskt säga en sak där. Det var en kvinna som jag inte kände som kom till Malmö. Och sa, Henrik, du måste ställa ut i Stockholm. Hon heter Pia. Och jag sa, men det går ju inte, det funkar inte. Jo, men Henrik, du måste göra det. Du måste göra det nu. Så jag började leta efter någon lokal att hyra i Stockholm. Och då var det då ett galleri Movits på Hornsgatspucken på Söder. Då hyrde in oss då, jag och Lars, och hade utställning i december 2013. Och då, förändringen då var ju att media var helt tysta. Mm. Jag tystade de ner istället för att helt det var... Helt dåligt, ja, varken bu eller bä liksom. Mm. Det var lite... Lite lugnare polisiärt. Jag vet om att de hade tagit över en lägenhet mitt emot, fick jag höra. Men det var inte vad jag såg, kravallstaket och sådär. Men det var också mycket folk, mycket sålt. Men det var väl också någon som ägde lokal som du ringde till som grät i telefonen, som var väldigt rädd. Ja, just det. Jo, det var galleristens fru. Mm. Vernissagen skulle vara på en lördag, så ringde han mig på onsdag några dagar innan då. Sa, du Henrik, jo så här var det nämligen, vi får backa lite. Sommar 2013, Lars Vilks ville ställa ut de 3 originalteckningarna. Jag vågade inte. December 2013 i Stockholm, jag vågade ställa ut de här 3 originalteckningarna. De som gav honom fatvan.
dödsdomen då. Men då ringer galleristen till mig då, som sagt, i Stockholm och säger att jag kommer hem här, min fru ligger på soffan och gråter och säger, om vi ställer ut de där tre på ditt galleri, då kommer de döda våra barn och de kommer döda oss. Och hon blev alltså helt enkelt för rädd. Mm. Så han ringde till mig och... Säg lite grann om den stämning som var då. Ja visst, den skräcken, fruktan och skräck, rädslan. Mm. Och rädslan för att det ska vara rasism då igen. Det är återkommande att det är rasism det handlar om. Det handlar inte om rasism. Det handlar om konst och yttrandefrihet. Men de här tre teckningarna, vi löste det här. Tack vare min ramkompis i Malmö. Istället för att ta de här tre originalteckningarna så ramade vi in så här A3-format med svart fin ram, passepartout. Där det bara stod på texten, en text då, där det stod bilden kan ej visas på grund av fruktan och skräck. Mm. Så hängde vi upp de tre. Sen satte jag prislapp på dem. 3 och 5 styck. Fick du dem sålda eller? Alla tre. Så de köpte ju bilden som inte fanns. Ja, ah, just det. Så det var också en jättelyckad utställning. Minns vi hade besök av Carl Johan De Geer och Ernst Billgren. Det är ju två väldigt kända svenska konstnärer. Mm. Och mycket folk i alla åldrar och sådär. Var det de moderatpolitiker som kom också? Ja, det var utställningen, första utställningen i Malmö. Mm. Han kom ner med sin 16-åriga son från Varberg. Mm. Han ville bara att hans son skulle ta i hand med mig för att jag stod upp för yttrandefrihet. Mm. Sånt var ju fint. Där blev jag ju liksom så lite nära till tårar ibland. Va? Mm. För att den här pressen som jag hade då från media hela tiden, liksom, politiker, trakasserierna, ensamheten, isolationen. Mm. Liksom, så allt sånt där blev ju överväldigande för mig då. Just det. Men du hade ju också någon, du sålde en tavla till en kvinna som var tvungen att komma tillbaka för ens familj. Mm. Tillät henne inte att sätta upp tavlan. Exakt. Och det var i Stockholm också. Hon kom in och glatt köpte en tavla. Betalade. Och så var det bra med det liksom. Så efter 2 timmar kom hon tillbaka igen och var jätteledsen. Och sa, jag får inte hänga upp den här hemma. Min man tycker att det är dumt och mina barn förbjuder mig att hänga upp den här. Jag kan inte ha den här hemma. Vad ska jag göra liksom? Och då sa jag, det är inga problem. Du får tillbaka pengarna. Hon har betalat kontant. Jag tar tillbaka tavlan. Det är lugnt liksom. Jag förstår. Så ringde jag Lars Wilks. Så är du och en kvinna som köpte en tavla. Så kommer hon lämna tillbaka den. Hur ska vi göra? Och då sa han, ge henne pengarna tillbaka. Då sa jag, det har jag redan gjort. För att vi tyckte likadant där. Va? Mm. Men det var ju sån skräck. Och det var också det här med att folk var noga med att du skriver inte upp mitt namn någonstans. Att det dyker upp. Du kommer inte publicera någonstans att jag har köpt. Så folk ville ha Wilks måleri, men de var rädda helt enkelt. Mm. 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 Vad var det som drev Lars Wilks att göra den här provocerande konsten kring Mohammed? Alltså, konsten har ju rätt att provocera. Mm. Utan att det är propaganda. Och Lars Wilks testade, som jag sa, bibliska motiv, målade han med rondellhund. Men han gjorde ju också, 2007, han gjorde karikatyr då på juden som sugga, Jesus som elefant. Mm. Så han testar ju gränserna. Mm. Och det Wilks skrev på sin blogg själv innan den här första utställningen 2013 som vi hade då. Det var att han hoppades på att stigmatiseringen och skräcken och det skulle försvinna. Angående den här lilla rondellhunden efter den här utställningen som vi hade då, den första i Malmö. Men det gjorde det ju inte. Det fortsatte ju. Och jag vill se det som att Wilks var ju på ett sätt en rebell, en spjuver, mycket humor. Men han ville provocera, men han ville också visa någonting. Visa hur fel det här är. Att inte han ska få göra den här rondellhunden. Så att det var ju där han då på något sätt, så upplevde jag att bara för att den var så förbjuden
så ville han ha med den i varenda målning han gjorde. Han ville testa om yttrandefriheten var på riktigt, eller? Ja, och visa att den faktiskt inte är det, för det är den ju inte. Mm. Han såg någonting då? Han såg någonting. Mm. För jag såg något han har skrivit, han skrev att konsten ska provocera auktoritet och det här är den sista auktoriteten som han måste testa. Mm. Mm. Och det var just kring Mohammed och islam. Ja, ja. Och det är det vi har. Vi har ju Olsson Wallin, eller Olsson heter hon nu mer bara, och hennes Ecce Homo-utställning och sånt där. Det fungerar ju. Mm. Även om man kan tycka att det är osmakligt att avbilda Jesus eller vem det nu än må vara, så har vi vår rätt att få göra det. Mm. Jag tänker komma tillbaka till den här frågan lite senare. Mm. Kring just hur vi lever i samlevnad med varandra, konstens frihet, hänsyn till varandra, civilisation och så. Mm. Men innan vi kommer tillbaka, hur förändrades ditt liv efter de här utställningarna? Vad hände med dig? Vad hände med mig? Jo, jag hade ju den tredje utställningen 2014 i Malmö. Men redan efter första utställningen så jag kände ju att alltså jag blev mer och mer provokativ, för att konstnärerna försvann, kunderna försvann, vännerna försvann. Det var liksom kört ändå. Ja, allt var förstört. Du hade ingenting att förlora längre. Jag hade ingenting att förlora. Nej. Det var och så att det blev att jag hade ännu provokativare utställningar. Det var femenaktivist, det var mer radikaliserad, ja, radikaliserad kan man säga, en gatukonstnär, Dan Park som är väldigt extrem, och det är liksom, det här blev en snöboll som rullade på, och till sist så blev det ohållbart, både för att jag inte orkade med trakasserierna var ju från vänstern i Malmö, från muslimerna faktiskt i Malmö, och från media och makten och så. Så jag orkade inte det. Jag förlorade kunderna. Så ekonomiskt funkade det inte heller. Det blev en rättegång också kring Dan Parks konst. Ja visst, det blev rättegång där. Och jag blev ju också... Jag är nykter alkoholist idag. Men jag var alkoholist, men allt det här eskalerade med min alkoholism. I den här pressen jag hade mot mig allting. Media med hotbild och allting. Så jag fick ju stänga mitt galleri till sist. Det blev inte hållbart att driva affärsverksamhet längre. Det gick inte på något plan. Du fick inga kunder. Jag fick inga kunder. Det var liksom allt var bränt. Galleriet var bränt, jag var bränd. Namnet var bränt, allting. Så jag fick stänga mitt galleri efter 15 år. Mitt livsverk liksom. Men jag hade ju... Jag var ju, det sa jag någonting här nu när Vilsbis hade gått bort, att jag var beredd att förlora allt för Lars Vilks. Får jag bara fråga, nu dog ju Lars Vilks här ganska nyligen. Och många tittar nu i retrospektiv, verkar lite ångerfulla, som någon form av självrannsakan i kulturetablissemanget. Hur skulle du beskriva hur svensk media, kultur, etablissemang behandlar dig och Lars Vilks då, och kontra hur de har eftermätt efter honom idag? Då var vi paria. Idag är de hycklare. För det är hyckleri de har på med här. Alltså jag kan tycka då att de som då går ut och säger idag, media, journalister, politiker, vilka de är, att Lars Vilks, det var jätteviktigt med hans konst och hans rätt att få uttrycka sig. Jag ser det som att det är ett hyckleri att nu kan de säga det här. För nu är ändå den här affären avslutad. Lars Vilks lever inte längre. Så nu kan de bjussa lite på det här. De har ingenting att förlora på att stå upp för honom nu längre. Så nu kan de tjoho, jo han var jätteduktig. Vi slipper honom. Så min fråga är liksom, jag vet ju svaret, men var var ni då? Vart var ni? Ni som hyllar Lars Vilks nu. DNs kulturchef sa någonting om att
Lars Vilks var den mest, den viktigaste tyngdbärande någonting. Betydelsebärande svenska konstnär under 2000-talet. Under 2000-talet. Mm. Det betyder att jag hade de tre viktigaste konstutställningarna under 2000-talet hittills. Mm. Men det sa ju inte han 2013-2014. Mm. Nej, jag tror att de andas ut idag på något sätt. Nu slipper de det här. Mm. Moderna museet, de köpte inte in målningarna innan när det var tal om det. Och de gör det inte nu. De skyller på liksom, jag vet inte. De kan inte garantera säkerheten kring hans målningar. Så de skyller på rasism istället. Mm. Så vi är kvar egentligen där vi var 2013-2007. Ja. I samma form av begränsning. Och det här skräcken som du beskrev då när du hade utställningarna, den lever kvar. Den lever kvar. Mm. Och ångern eller självrannsakan eller hyllningarna i någon form kanske av krokodiltårar, eller skulle du beskriva det så? Ja, krokodiltårar. Mm. Och ja, jag är ganska säker på att Vilks var ju såklart unik, va? Mm. Och fatvan mot honom var unik. Mm. Det kommer inte komma en ny Vilks. Nej. Men vad tror du var motivet? Vad var det att de vill att vi ska kunna leva i harmoni? Vi har en ny befolkning, en inslag av befolkning som är muslimer som då håller Mohammed väldigt högt och är väldigt liksom lätt kränkta kring det. Mm. Och så har vi vår yttrandefrihet som en tradition. Att det kanske är två storheter som inte riktigt går att förena. Nej, och då kanske man väljer då att ja, men vi tonar ner, det här är inte så bra. Det här provocerar i onödan, eller vad tror du, hur går tankarna bland de som aktivt jobbar emot Vilks? Det är då igen då, det är den här rädslan, fruktan och skräcken och rasismen. Alltså, man pratar också om hets mot folkgrupp, men en idé som en religion är kan inte vara en folkgrupp. Men det finns ju just rasismkortet. Ja du, det är rädslan. Mm. För att kränka. Rädslan kanske reaktionen. Reaktionen, göra folk och att göra folk ledsna. Mm. Och då har vi tappat allt det som vårt samhälle bygger på. Hela vårt samhällskontrakt med yttrandefriheten. Mm. Yttrandefriheten kan ju inte vara small, medium eller large. Mm. Och konsten måste få rätt att provocera. Vi har ju gjort oss av med hädelselagarna i Sverige. Ja. Jag vet inte om de var 1969 eller när det var, jag vet inte exakt. Men har vi idag ändå någon form i praktiken en hädelselag kring islam? Att det finns en särställning just för att de är villiga att ta till hot som vi har sett och våldskapital. Att av den rädslan så har vi en att vi böjer oss i Sverige och står inte upp för det här. Att någonstans kan vi inte undvika att ta ställning. Vi måste ta ena eller andra ställningen. Vi såg det priset som bara lilla jag fick betala. Mm. Och det jättepriset som Lars Vilks fick betala. Och det jag ser det som är att Lars Vilks, han blev bara galjonsfiguren, marionetten. Som de... Han fick ju bära hela bördan, hela oket. Och visa att så här går det om du skändar profeten Mohammed. Mm. Så han blev bara den utvalda i det här fallet. Och nu har vi ju ingen Lars Vilks längre. Nej. Så man kan säga, en del säger att han är en kanariefågel i kolgruvan som visar på tillståndet. Ja. Visade på tillståndet. Visar, jo. Mm. Han visar ju det. Och jag visar det genom att visa hans bilder. Mm. Jag tänker gå tillbaka till den frågan som jag ville komma tillbaka till. Som jag sa om just det med Elisabeth Olsson och Ecce Homo. Hur ska vi kunna leva ändå i harmoni med varandra? Vi lever i ett samhälle med väldigt många olika kulturer. Och jag som person, jag vill inte provocera muslim. Jag anser inte att Mohammed är en profet. Jag anser inte att vi har samma gud. För dem är han en profet, men för mig är han inte det.
Men jag skulle inte göra någonting som skulle provocera deras tro. Jag har respekt för dem, där de är. Samtidigt som vi då också har en yttrandefrihet som måste vara verklig. Hur kombinerar vi de här storheterna? Att kunna leva i samlevnad och samtidigt kunna ha någonting vi har utvecklat i Europa under hundratals år. Vad tänker du kring det, Henrik? Anpassningen måste ju faktiskt ske. Det kan vara så där känsligt, men anpassningen måste ju faktiskt vara så att de som vill befinna sig här med våra lagar och vår yttrandefrihet måste faktiskt anpassa sig efter hur det här är hos oss. Vi ska behöva anpassa oss och förändra vårt sätt att tänka och leva. Då blir det ohållbart. Och den särställningen som profeten Muhammed har, det hör inte hemma här. Tror folk har tänkt igenom det här? Tror de tänker att Muhammed har en särställning i svenska samhället? Eller är det mer någonting praktiskt bara, att nej, men det här blir problem så vi undviker frågan, även fast vi i princip tycker att man ska kunna göra det här? Både och. Lite av bägge. Och sen så blir det då att, nej men alltså, kan inte Lars Vilks bara sluta med sina töntiga hundar? Så slipper vi det här. Men det är ju så mycket större. Den här lilla hunden, det visar hur banalt det är. En liten hund på en tavla skapar proteststormer, skapar fattvor, alltså att en person måste leva med polisbeskydd dygnet runt resten av sitt liv. Han fick gå ut en gång om dagen. Sista nyårsafton nu, då hade de ingen bevakning, så fick han vara hemma. Han fick sitta hemma i sitt hemliga boende på nyårsafton. Titta på Lars Vilks liv. Titta lite på hur jag fick det. Det här är viktigt att vi står upp för yttrandefriheten. Jag tycker det här också, det finns någonting av dubbla måttstockar här. Vi nämnde Elisabeth Olsson och hennes utställning Eco Homo, som då har blivit hyllad av kulturetablissemanget. Och så hon då visar Jesus som homosexuell, lärjungar som homosexuella och så vidare, och många kristna har tagit illa upp. Men när Lars Vilks gör det, då behandlar han som paria och det är rasism. Jag tycker ju det här tyder på hyckleri och framförallt en feghet, för att man vet att de kristna inte kommer att skära halsen av Elisabeth Olsson. Nej, och jag är ju själv kristen. Berätta mer om det sen. Jag kan väl tycka att det är onödigt med att då skända Jesus. Men jag tänker inte på några fattvor, och jag vill inte ge någon en dödsdom, och jag vill inte förstöra någons liv, för att Olsson har rätt att göra det här. Och hon får ju inga fattvor på sig. Där har vi problemet. Just det. Jag tänker på, hon hade ju en utställning här då som Kulturhuset i Jönköping stöttade. Då satte man hennes konst på fasaden. Så kommunen ekonomiskt stöttade det här då. Så att jag vet vänner som bodde där som gick, och man kallar det för Jönköping för Sveriges Jerusalem. Så många fick gå över torget och se det här varje dag och tyckte, men jag gillar inte det här, jag tycker det är obekvämt. Men där till och med betalar med skattemedel det. Man kan till och med tycka att det är osmakligt, men det är okej ändå. Så att vi har den här dubbla måttstockarna, tycker jag. Där den ena så använder man, kanske inte ett skattemedel, men man verkligen står emot offentligt Lars Vilks, och den andra så hyllar man. Men kan du förstå då att människor som håller något väldigt heligt, vare sig det är då Jesus, det finns ju många från Mellanöstern som har fått dö för sin tro, och vi har de som vars föräldrar, far, mor, andra generationen efter dem då, eller före dem, blev slaktade under det armeniska folkmordet, Seyfo som då syrianerna säger.
De har fått ett högt pris och var kristna, även muslimer då, som då håller, som dels tror betyder väldigt mycket för dem, och de känner att det här är heligt. Heligt är ju någonting viktigt i religion, att någonting är heligt, annars är det inte en religion heller. Förstår du deras upprördhet och att de blir oerhört ledsna? Är det någonting som vi behöver också förstå för att leva i samledning med varandra? Vad har du för tankar kring det, Henrik? Ja, alltså... Nej, alltså... Profeten Muhammed måste få avbildas. Mm. Jesus måste också få liksom avbildas, som till exempel Olsson gör. Vi kan inte acceptera att vi ska ha särlagstiftning och särbehandling. Ett sånt samhälle vill inte jag leva i. Mm. Det är inte rättvist. Det är inte rättvist mot dem, och inte mot oss heller. Mm. Jag tänker, vi har ju haft religionskritik i Europa väldigt länge, ja, så flera hundra år, och kristna har ju accepterat religionskritik. Ja. Men det har inte funnits någon religionskritik, vad jag vet, jag är inte någon expert på det, men kanske i Mellanöstern kring islam. Mm. Och då när en befolkning kommer hit så finns det element, absolut inte alla, det är inte rättvist att säga det, men delar av dem då som har väldigt svårt med här religionskritiken. Hur ska vi hantera det för framtiden, att de här människorna inte har väldigt svårt med religionskritiken kring islam? Vi kan hjälpa dem att berätta att det är okej, att man får göra så, att man gör så här. Men sen anpassningen måste ju ligga hos dem, väl? Mm. Annars är vi ju kvar där vi är nu. Mm. Så den här spänningen som är egentligen... Ja. Den här knuten är inte löst. Nej. Knuten mellan att leva i samlevnad och yttrandefrihet, konstens frihet. Mm. I praktiken är den ju inte löst i Sverige. Vi har inte kommit till den punkt att vi vet hur vi ska leva i det här. Eller bestämt oss snarare. Alltså, vi får inte vika oss. Mm. Lars Vilk vek sig inte. Jag som gallerist vek mig inte. Och jag måste tillägga att till sist, den tredje utställningen, sommaren 2014, då visades de tre originalteckningarna från mitt galleri. Ja. Så de är visade en gång. En sista fråga. Jag vill fråga hur det har gått för dig sen efter det här. Men en sista fråga. Vad händer om vi viker oss? Om vi undviker frågan och bara anpassar oss? Ja, men då är vårt samhälle och hur det är uppbyggt, då är det borta. Då finns vi inte kvar som det västerländska landet vi är idag. Då har de vunnit över yttrandefriheten. Går det att förena multikulturalism och de friheter vi har kämpat oss till i Europa genom århundradena? Om folk är villiga att anpassa sig efter vårt levnadssätt, så är det möjligt, ja. Mm. Annars, nej. Okay. Du hamnar ju då efter 2014, du går i konkurs i december, tror jag, 2014. Ja. Mm. Du hamnar i ett eskalerande missbruk av alkohol. Ja. Hur mår du idag, Henrik? Du sitter ju ändå här idag. Ja. Har du rest dig från det här? Jag börjar göra det nu. Mm. 2017, tack vare min dåvarande fru, så lade jag mig på avgiftning och gick i behandling. Så jag blev nykter. Fick ett andligt uppvaknande. Så jag är idag kristen. Troende. Jag har dammat av min gamla skylt, Rönnqvist och Rönnqvist. Hoppas på att få hänga upp den snart igen. I alla fall någon under nästa år har jag förhoppningsvis ett nytt galleri igen. Och när Lars Vilks dog nu, den 3 oktober, så kändes det som att det blev ännu viktigare för mig att nu ska Rönnqvist och Rönnqvist återuppstå igen.
Lars Vilks gallerist. Jag är tillbaka igen. Och, ja, jag är nykter, jag mår bra och jättetråkigt. Jag tog det väldigt, väldigt hårt med Lars Vilks. Jag har aldrig varit så nära återfall som den dagen jag fick höra att Lars var död. Idag mår jag bra. Mm. Jag är jätteglad att sitta här och berätta lite om min historia och mina år med Lars Vilks och att vara hans gallerist. Jättekul att du kom, Henrik. Lars Vilks var ju en ateist. Ja. Hur tog han det då? Eftersom ni stod ju väldigt nära varandra. Hur tog han att du blev kristen? Jo, han var ju den viktigaste på mina årsdagar som nykter. Så han kom till mina årsdagar varje år. Jag har ju femte året nu då i 16 februari nästa år. Om jag håller mig till nykter till dess. Men han frågade mig när jag hade min ettårsdag. Han tog mig åt sidan lite i köket. Så sa han så här: Henrik, du... Det här döljer ditt nykter nu. Man klarar inte det här själva. Jag förstod vad han var ute efter. Så, ja, då, man behöver hjälp av någonting större, va? Ja, du menar Gud? Ja, alltså, som sagt, han var inte troende själva. Men jo, det var det han undrade, va? Så jag berättade att jag hade inte klarat det utan Guds hjälp. Och... utan Guds hjälp så skulle jag inte vara fortsatt nykter och inte vara nykter idag heller. Och sen självklart jag själv. Det är jag själv som måste vilja. Du har eget ansvar. Ja. Men det var fint. Och Lars var en så fin vän. Han hade så mycket humor. Alltså, vi skojade om att man kunde få rondellhunden i small, medium eller large när man köpte en tavla. Så vi skojade om att när vi pratade om till exempel någonting som Löfven hade sagt eller gjort som var dumt. Så Lars Vilks tog upp det som att det var ett konstprojekt som var lyckat eller misslyckat. Mm. Han kunde ta upp allting, kunde jämföra som att det var konstprojekt i världen. Liksom. Mm. Så, ja, han var en kul människa. Jag saknade honom jättemycket. Mm. Du, Henrik, tack så jättemycket att du kom och berätta om ditt liv, om din konst, eller Lars Vilks konst på dina gallerier. Och att vi fick tala om hela det här fenomenet som fortfarande är väldigt aktuellt. Mm. Det var ett nöje att ha det här på Hotspot. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Tack. Och tack du som har lyssnat på Hotspot. Du får gärna klicka en tumme upp. En tumme ner om du vill också, självklart. En kommentar eller prenumerera på vår kanal. Vi har många fler program som kommer och du kan också gå in på vårt arkiv. Med många intressanta ämnen, och nästa vecka så ska jag och Johan Westerholm tala om myndigheter under press i Sverige. Så tack så jättemycket och välkommen tillbaka nästa vecka.